Fjolårets Derby 3 Alone hamnade illa till i årsdebuten, men Pasi Aikio visade att han inte hade fuskat med vinterträningen. Slutrundan, ja, den avslutade hästen på 1.10.0, och med den här genomkören så kommer formen att ta stora kliv framåt. Galileo Am hade mil fram till ledande karottband, men via 1.10.5 sista 800 knep han andra platsen och satte dessutom personligt rekord. Om Marcel Hilsonen fortsätter att prestera som han gjorde förra onsdagen, ja, då dröjer det inte länge innan segern sitter där. Danilo Brick körde snällt i comebacken, vilket tyvärr resulterade i att han aldrig fick se dagens ljus. Aktionen, det var däremot det bästa vi sett på länge, och tar han det här loppet rätt, ja, då har han mycket pengar att hämta i loppen framöver. Galant Sissu hade utrustats med blinkers till finalen av storsprinten och fullkomligen flög till ledning. Björn Goop valde sedan att släppa ifrån sig tät över upploppet, ja, det var en mur av hästar. Som ni ser nästan klättrar hon över motståndarna, och de där krafterna, ja, de kommer komma väl till hands i nästa start. Gasmeras, han tävlar med jänkevagn och barfota runt om i såväl försök som final till sprintermästaren. Intrycket, ja, det var verkligen dunderfint. Och med lucka lite tidigare i finalen så är nog frågan vem som hade vunnit loppet. Är ingen Don Fanucci sett mig i nästa start, ja, då är det bara att lira.